Under den här lektionen kommer jag att berätta om kroppens hormoner. Och hormonerna utsöndras ju från så kallat endokrina organ, eller endokrina körtlar som de också kallas för. Och utsöndringen sker direkt i blodet. Och det här brukar man kalla för insöndring. Och på det sättet skiljer sig endokrina körtlar från exokrina körtlar som istället utsöndrar ämnen genom utförsgångar inom hålighet eller direkt på hud, till exempel svettkörtlar och bröstkörtlar. Men kroppens hormonsystem består av en rad olika endokrina körtlar som alltså bildar hormoner. Allt ifrån tallkottkörteln till hypotalamus och hypofysen till sköldkörteln, binjurar, bukspottkörteln, äggstockar och testiklar. Och hormonerna påverkar ju sina målceller på olika sätt. Genom att de här målcellerna har specifika mottagare, så kallade receptorer, som kan binda till hormoner. Så vissa hormoner påverkar bara ett fåtal celltyper, medan andra hormoner påverkar mer generellt många celltyper. Och hormonerna styr ju mycket av det som händer i vår kropp. Bland annat ämnesomsättning, salt- och vattenbalans, blodsocker, matsmältning, tillväxt, könsmognad och fortplantning, beteende och även våran stressrespons när kroppen utsätts för någon typ av fara. Så cellerna har alltså specifika mottagare, receptorer för hormoner som sprids via blodet. Och när hormonet har bundit till sin specifika receptor så sker någon typ av reaktion i cellen. Och det kan handla om aktivering eller inaktivering av cellens egna enzymer eller gener. Och man brukar säga att målcellen svarar på hormonsignal genom till exempel att ändra sin ämnesomsättning, genom att utsöndra eller tillverka ett visst ämne, genom tillväxt och utveckling eller genom att ta upp ett visst ämne utanför cellen. Och då ska jag säga något väldigt kort om tallkottkörteln först. Så hormoner reglerar ju även vakenhet och sömn. Så tallkottkörteln som finns här uppe i hjärnan reagerar på såväl ljus som mörker. Och vid mörker så utsöndrar tallkottkörteln sömnhormonet melatonin till blodet som gör att vi känner oss sömniga. Men vid ljus, till exempel när vi vaknar på morgonen, så blockerar tallkottkörteln utsöndringen av melatonin. Och då skickas istället signaler från hjärnstammen ut som bland annat aktiverar binjurarna så att de avger små mängder stresshormoner. Och det gör att vi vaknar till ordentligt på morgonen. Så högt upp i hjärnstammen, där har vi alltså hypotalamus och hypofysen som styr över flera av kroppens endokrina körtlar. Och hypotalamus kan man nästan kalla för en slags chef, medan hypofysen kan man nästan se som en slags underchef. Så den här bilden är en uppförstoring av det här lilla området. Och här ser vi också att hypofysen ligger ju strax nedanför hypotalamus. Och hypofysen består egentligen av två lober, en framlob och en baklob. I framloben finns det speciella celler som kan tillverka och avge hormoner. Medan i bakloben där lagras istället några hormoner som har tillverkats av specialiserade nervceller hypotalamus. Så de här specialiserade nervcellerna utsöndrar någonting man kallar för neurohormoner. Och som alltså når både hypofysens framlob och baklob. Och de här neurohormonerna stimulerar hypofysens celler till att i sin tur avge hormoner som jag strax ska visa på en bild. Och de hormoner som bildas och lagras i baklob är oxytocin och ADH-hormon. Och vad de här olika hormonerna har för verkan kommer jag snart att visa på en bild. Men man kan säga att
Hypotalamus tar emot signaler från nervsystemet och kan också känna av tillståndet i kroppen genom blodet. Så det finns alltså specialiserade celler i hypotalamus som kan känna av till exempel blodets salt- och vattenbalans, blodsockerhalten och även blodtryck. Så hypotalamus reglerar alltså kroppens tillstånd antingen genom direkta nervimpulser eller genom att utsöndra så kallade lokala hormoner, neurohormoner i det här fallet, till hypofysen. Och som svar så kan hypofysen bilda och avge en rad olika hormoner. Så hypofysen avger ju bland annat tillväxthormon och stimulerande hormoner för andra endokrina körtlar i kroppen. Och de endokrina körtlarna i kroppen som svarar på hormoner från hypofysen är sköldkörtel, binjurar, äggstockar och testiklar. Och då kommer jag att gå igenom här vad det är för hormoner som avges från hypofysen och vilka hormoner som avges från de endokrina körtlarna i kroppen. Så här ser vi först hypotalamus som avger sina hormoner. Något jag kallar här för lokala hormoner, men som egentligen är neurohormoner. Som avges till hypofysen och som i sin tur stimulerar utsöndring av tillväxthormon, prolaktin och så kallat stimulerande hormoner. Och de här stimulerande hormonerna, när de har utsöndrats i blodet så stimulerar de i sin tur sköldkörtel, binjurar, testiklar och äggstockar att avge sina hormoner. Så till exempel det stimulerande hormonet TSH, tyroideastimulerande hormon som det egentligen står för. När det har skickats ut, då når det sköldkörteln via blodet som då stimuleras till att utsöndra hormonet tyroxin. Och på samma sätt fungerar det för binjurar. När hypofysen skickar ut ACTH så kommer ACTH att stimulera binjurarna till att skicka ut en mängd olika stresshormoner. Och även de här stimulerande hormonerna LH och FSH skickas ut i blodet för att stimulera äggstockar och testiklar att avge en mängd olika könshormoner. Så om vi börjar först med de hormoner som lagras i hypofysens baklob, så är det ADH och oxytocin som har bildats av specialiserade nervceller i hypotalamus, men lagras i hypofysen och avges därifrån när kroppen har behov av dem. Så hormonet ADH utsöndras när blodet har för höga salthalter och påverkar njurkanalerna så att mer vatten kvarhålls i blodet. Hormonet oxytocin har en helt annan funktion. Den drar istället ihop livmodermuskulaturen när kvinnan ska föda fram sitt barn. Och är också ett hormon som pressar ut mjölken vid amning. Och oxytocin påverkar faktiskt också beteendet genom att vid amning så skapas en känsla av samhörighet mellan kvinnan och barnet. Och oxytocin utsöndras ju även vid beröring, efter massage till exempel, eller efter sex. Och är egentligen till för att skapa en känsla av samhörighet. Sen har vi tillväxthormon som avges från hypofysens framlob som reglerar tillväxt hos barn och ungdom och fettomsättning hos den vuxne. Och då ska jag bara visa kort tillväxthormon. Jag kommer att återgå till den här listan snart. Men hormoner har ju oftast fler än en verkan. Så tillväxthormon är ett hormon som har sin verkan på barn och ungdom genom att det reglerar tillväxten upp till vuxen ålder. Och
Tillväxthormonet är ju ett så kallat anaboliskt hormon, uppbyggande hormon. Men efter puberteten så har ju tillväxthormon inte längre någon effekt på längdtillväxt. Så då stimulerar tillväxthormon istället huvudsakligen cellernas proteinsyntes och fettförbränning, främst under sömn. Så på det sättet kan man säga att tillväxthormon har olika verkan hos den vuxne och hos barn och ungdom. Och om vi fortsätter i den här listan så ser vi prolaktin som också utsöndras från hypofysens framlob, som är det hormon som sätter igång mjölkproduktionen i brösten vid graviditet. Och under sen graviditet och vid födseln, då avger faktiskt hypofysen hos pappan små mängder prolaktin som istället påverkar hans beteende så att han känner samhörighet med sin lilla familj kan man säga. Så ibland brukar man kalla prolaktin även för pappakärlekshormonet. Och om vi fortsätter här så kan jag säga något om tyroxin som avges från sköldkörteln som svar på stimulerande hormon från hypofysens framlob. Tyroxin är det hormon som stimulerar ämnesomsättningen när kroppen har behov av högre förbränning, till exempel efter måltid, vid fysisk ansträngning och vid stress. Stresshormoner kommer jag att prata mer om under en annan lektion. Så stresshormoner avges från binjurarna som svar på ACTH-hormonet. Och de har en mängd olika funktioner. Allt ifrån öka blodsockerhalten, påverka njurarna att behålla mer salt och vatten så att blodtrycket höjs, till att försätta kroppen i försvarsberedskap kan man säga. Och då ska jag säga något väldigt kort om könshormonerna också som avges från testiklar och äggstockar. Och de reglerar ju menstruationscykeln och mognaden av spermier. Men könshormoner reglerar ju även bentäthet, östrogen framför allt, och skelettets styrka och muskelmassa. Och då gäller det manliga könshormonet testosteron. Och från hypofysen utsöndras även små mängder endorfiner som är smärtstillande och melanocytstimulerande hormon som stimulerar produktionen av pigment i huden när vi utsätts för solstrålning. Och då kan jag visa kort binjurarna. Så de tar sin plats ovanför njurarna, men tillhör egentligen inte alls njurarna på något sätt, utan binjurarna är endokrina organ som bildar en rad olika hormoner, framför allt våra stresshormoner, men även små mängder androgener, manliga könshormoner, framför allt testosteron hos kvinnor. Och det här är viktigt både för uppbyggnad av muskelmassa, skelettets styrka och sexuallusten. Och då ska jag säga något väldigt kort om det så kallade återkopplingssystemet som gör att nivån av ett visst hormon hålls på en jämn nivå och anpassas efter yttre förhållanden, någonting man kallar för feedback. Och jag kommer att ge exempel på det här under del två i nästa lektion. Så här ska jag bara kortfattat säga att ett hormon som har utsöndrats från en endokrin körtel i kroppen kommer ju sen tillbaka till hjärnan igen via blodomloppet efter att de här hormonerna har haft sin verkan på sina målceller. Och de här hormonerna blir på det sättet ett slags kvitto på att de här endokrina organen verkligen har skickat ut de här hormonerna i blodomloppet. Och då drar både hypofys och hypotalamus ner på utsöndringen av sina aktiverande hormoner, lokala hormoner och stimulerande hormoner.
Men när halten av ett visst hormon blir för lågt så ökar hypotalamus och hypofysen sin utsöndring av sina aktiverande hormoner igen, eftersom de hela tiden ju känner av hormonhalterna i blodet. Och då ska jag också säga något väldigt kort om de hormonutsöndringar som står utanför hypotalamus och hypofysens kontroll. Och det finns speciella celler i endokrina organ och även spridda endokrina celler som direkt kan känna av blodsocker eller kalciumhalt i blodet till exempel. Och det gör att det snabbt kan skickas ut hormoner i blodet. Till exempel så kan ju nervceller inte lagra energi i form av glukos och fett som andra celler kan. Och det gör att hjärnan är väldigt beroende av en ständig tillförsel av blodsocker. Och därför är det viktigt att kroppen snabbt kan svara om blodsockret blir för högt eller om blodsockret blir för lågt. Så för högt blodsocker är ju väldigt skadligt för kroppens celler också. Så om blodsockret stiger, då känner speciella celler i bukspottkörteln av detta, betaceller, som då börjar utsöndra hormonet insulin och som får cellerna att ta upp blodsocker. Och det gör att blodsockerhalten går ner. Om blodsockret är för lågt så känner en annan celltyp av det här i bukspottkörteln och börjar då utsöndra hormonet glukagon som gör att celler istället avger glukos till blodet. Så på det sättet kan celler i bukspottkörteln alltså reglera blodsockret. Och på samma sätt regleras halterna av kalciumnivåerna i blodet. Så både nerverna och musklerna är ju väldigt beroende av att det finns ganska så jämna kalciumhalter i blodet för att kunna fungera som de ska. Och förstås upplevelse av någon form av hot. Då går det en direkt nervimpuls från hjärnan till binjurarna via sensoriska nerver som gör att binjurarna direkt i blodet kan utsöndra stresshormonerna adrenalin och noradrenalin. Och det leder alltså på ett ögonblick till ökat blodtryck, ökad puls, ökad genomblödning i muskler och så vidare. Och även om vi har brist på röda blodkroppar, till exempel blodbrist eller om vi vistas på hög höjd. Och då finns det speciella celler i njurarna som också direkt kan känna av det här och som då börjar utsöndra ett speciellt hormon som heter erytropoietin och som stimulerar celler i den röda benmärgen att tillverka röda blodkroppar. Och jag kommer att fortsätta under del 2 i den här lektionsserien att berätta om några exempel på feedback. Jag kommer även in på sköldkörtelhormoner. Under lektion 3 så kommer jag mer att berätta om insulin och glukagon. Och där kommer jag även in på kroppens stressrespons. Och under lektion den sista delen, 4, där kommer jag att gå in på hormoners uppbyggnad, snabbverkande och långtidsverkande hormoner och där tar jag även snabbt upp skillnader mellan hormoner och signalsubstanser. Så det var det jag hade att säga i del 1.